ett sånt här väder när vågorna går höga på Bärings hav och skummet yr över stranden kom de tre tursamma svenskarna i en öppen båt över havet och sökte sig längs Alaskas kust. Tittade på floder och åar och undersökte om det fanns guld. Och så kom de hit till den här stranden och sökte sig upp i det som kallades Snake River. Och där hittade de guld i de små biflödena som de döpte till Anvil Creek och Glacier Creek. De tre tursamma svenskarna hittade mängder av guld. Och året därpå, när de som följde efter bodde här på stranden, så visade det sig att det fanns guld för miljoner även på stranden. Det här är den otroliga historien om de tre tursamma svenskarna. Norrmannen Jafet Lindeberg, John Bryntesson och Erik Lindblom. Guld hade hittats på många platser i USA och Kanada under 1800-talet. Guldruscherna hade fått människor att utstå oerhörda strapatser och lidanden i förhoppningen om att finna guld. I augusti 1896 hittade George Washington Carmack, Skokum Jim och Tagish Charlie guld i Rabbit Creek. Och det startade guldgrävaruschen till Klondike i Kanada. Många kom landvägen och tvingades bära med sig 2 ton, ett års förnödenheter de 53 kilometerna upp i bergen, över Chilkotpasset, där den kanadensiska polisen stod och kontrollerade att alla hade mat och utrustning med sig. Vid Lake Bennett fick lycksökarna tälta under vårvintern och fälla träd för att bygga båtar och flottar, för att sen i juni flyta ned för Yukonfloden till guldfyndigheterna. Nya samhällen växte upp i vildmarken i Kanada, Dawson City till exempel. Men tre svenskar skulle starta ytterligare en guldrush fast till Alaska. De tre möttes av en slump vid en liten missionsstation ute i Ingemans land. Och de tre fattiga invandrarna blev mångmiljonärer i dollar. De kallades de tre tursamma svenskarna. Three Lucky Swedes. Jafet Lindeberg kom från Nordnorge och hade lockats av alla guldrykten. John Bryntesson lämnade 15-årig torpet i Dalsland och följde i fotspåren på sina 5 bröder som redan utvandrat till USA. Erik Lindblom var tiggarpojken från Härjedalen som skulle komma att bygga Kaliforniens största hotell. Det här är historien om hur 3 personer träffas i en gudsförgäten vindpinad håla, hur de hittar guld och blir mångmiljonärer. Vi ska se var det började. Erik Lindblom växte upp i Härjedalen. Erik Lindblom föddes 1857 och växte upp i Strådalen och Lofsdalen i västra Härjedalen. Här bodde familjen en tid. Pappa Olof var skrivkunnig torparson som en tid fick vikariera som byskollärare. Men familjen hade det knapert och problematiskt. Fadern dog av ett hårt slag mot huvudet. Modern misstänktes för dådet, men ingen fälldes. Mamman, Britta Olofsdotter, hade hand om barnen och tiggde i stugorna för att få mat för dagen. Den här ladan, den tillhörde Lindblom, Erik Lindblom och Britta Lindblom. Och de bodde här. Hur många år? Det är lite svårt att säga exakt.
Och in till den här ladan så är ansluten en ladugård med avbalkning. Och det, i den ladugården bodde de. Det var ju, det var nog en avbalkning. De hade en ko som de kanske mjölkade någon gång, resten körde de ena. Det var enda dragdjuret de hade. Janne Melins föräldrar bodde nästgårds. Gamla anteckningsböcker visar att Olof Lindblom köpte varor av Jannes far. Mat som Jannes far importerat från Norge. Och Lindblom köpte också ved några år. Ja, det var den här källvärlden och fattigdomen i det glesbefolkade Härjedalen som Erik Lindblom lämnade. Och riksdagsmannen Ingebrigt Bergman, han har berättat om ett barndomsminne från 1868 på vintern. För då kom Lindbloms Britta till Bergmans i Tännäs och tiggde mat. Hon kom med sin ko och efter kon släden med barnen i. Och i släden satt Per-Olof, den utvecklingsstörde sonen. Och där satt ytterligare några barn. Och det måste ha varit Erik som då var 11 år och Jonas som var 7. Det var de yngsta barnen som Lindbloms Britta släpade med sig här uppe för att tigga ihop mat till det sina. Både Erik och Jonas kom att lämna Härjedalen och söka sin utkomst utomlands. Medan Lindbloms Britta och sonen Per-Olof stannade här hela livet ut. Erik Lindblom utbildade sig till skräddare, lämnade det vackra Härjedalen och tog det jättelika klivet ut i världen. Han arbetade i Sankt Petersburg, i Ryssland, i Berlin och London och emigrerade sen med engelsk fru och barn till San Francisco och greps av guldfeber. Han ville till Klondike. Det var ganska vanligt att de som sökte plats på båtar drogades och shanghajades i San Francisco. Skräddaren Erik Lindblom lär ha hamnat på en valfångare på det sättet. Shanghajade eller på grund av dålig engelska, vilket som. Erik Lindblom var på väg med valfångaren norrut. Och den gick aldrig in till St. Michael som Lindblom hade hoppats på. Men fortsatte norrut, passerade några orter, så besättningen fick i alla fall veta att guld hade hittats i Council City vid Ophir Creek. Guldbegäret växte hos Erik Lindblom. Och när båten kom hit upp till Port Clarence, då såg han sin chans. För här sattes besättningen i land för att hämta färskvatten. Det var många valfångare som kom hit, gick in och hämtade färskvatten innan de gick upp Barberings hav norrut. Och när Erik Lindblom och några av hans kamrater gick i land här för att gå till en färskvattenkälla, då släppte Erik Lindblom alla sina saker och sprang iväg in mot tundran, tappade kepsen, illa klädd och med kex i fickorna. Han skulle ta sig ner till guldfyndigheterna, det hade han bestämt sig för. Och hans kamrater stod och tittade efter en tokige svensken som sprang in mot tundran. Sommaren 1898. Skräddaren Erik Lindblom flyr över tundran, bort från båten, bort från en missionsstation där han kunde ha fått hjälp. Erik ser de mäktiga bergen i fjärran, ändrar sig och söker sig ner till kusten, och han har tur. Vänliga eskimåer gömmer honom i en kanot under illaluktande sälskinn och paddlar förbi valfångaren söderut. De för honom till den lilla missionsstationen i Golovin. Slumpen för honom dit. Och där ska han bland andra träffa John Bryntesson. Och vi ska följa Bryntessons väg också.
Småbrukaren Brynte Kristoffersson och hans fru Anna-Sina Karlsdotter bodde här i Ärtemark och de hade 7 barn, 6 söner och 1 dotter. Dottern stannade i Ärtemark medan de 6 sönerna utvandrade till USA. För det var hårda tider i Dalsland i mitten på 1800-talet. Överbefolkning och missväxt. John Bryntesson var yngst av sönerna och han konfirmerades i Ärtemarks kyrka på våren 1886. Och kyrkoherden hade en viss inverkan på John Bryntesson som bevarade sin starka religiösa tro genom hela livet. På sommaren fyllde John Bryntesson 15 år och i oktober 1886 då lämnade han Ärtemark och utvandrade till USA. Då gick han de små vägarna västerut ifrån Ärtemark till staden Christiania som Oslo hette då och åkte med båt därifrån till New York. Och de gamla här i Ärtemark, de berättar gärna om John Bryntesson. Inte för att de vet hur det såg ut när han lämnade Ärtemark. Men alla hävdar bestämt att av besparingsskäl så hade han sina stövlar i handen och vandrade barfota till Oslo. En sliten skylt berättar att det var här John Bryntesson bodde i Ärtemark. Den 15-årige torparsonen slet ont i gruvor i Michigan, fick muskler och blev huvudet längre än de flesta. Han hade kontakt med missionsförbundaren i Chicago och våren 1898 följde John med missionären Hagelin som reste till Alaska för att arbeta på en liten missionsstation. Och just det, i Golovin. Det blev livsavgörande. Om den tredje mannen, Jafet Lindeberg, har påstås att han var same eller finländare och renskötare. Allt det är fel. Hans farmor och farfar hade utvandrat från svenska Pajala till norska Kåfjord för att, liksom många andra svenskar och finländare, arbeta i koppargruvorna som drevs av ett engelskt bolag. Jafet fick gå i skola, han lärde sig språk och gruvbrytning. När amerikaner kom för att köpa renar till Alaska såg han sin chans att följa med. För han ville bli guldgrävare. Den 4 februari 1898 lämnade båten Manitoba hamnen i Alta med 598 renar och en grupp på 113 personer, de flesta samer, som skulle frakta renarna till Klondike. Myndigheterna befarade nämligen en hungerkatastrof och köttet, det vill säga renarna, skulle få vandra över bergen till de uthungrade guldgrävarna. Färden gick över Atlanten och efter ett uppehåll i New York i 3 dagar gick resan med järnväg över den amerikanska kontinenten till Seattle och därefter med båt till Alaska. Missionären Sheldon Jackson var utbildningsansvarig för Alaska. Han ville att eskimåerna skulle lära sig renskötsel och hade därför importerat sibiriska renar och renskötare. Men det skar sig med ryssarna. 1894 kom den första gruppen norska renskötare för att ta över och det gick utmärkt. Nu våren 1898 kom nästa grupp. Nu skulle de svältfödda renarna transporteras till Klondike. Renlaven från Norge hade tagit slut och Jafet hörde till dem som fick leta efter foder i bergen runt Chilkotpasset. Men i Klondike uppstod aldrig hungerkatastrof och några renar fraktades ändå dit. Andra fördelades på missionsstationerna.
Och Jafet Lindeberg som ville leta guld var den första som sa upp sitt anställningskontrakt med Sheldon Jackson. Han avrådes att gå mot Klondike och fick höra talas om guldfyndigheter på Stewarthalvön. Han for norrut och hamnade, även han, i Golovin sommaren 1898. Golovin. Idag har delar av kyrkogården vuxit igen. Namnen på de första byborna har suddats ut av vind och vatten. Det fanns svenskar här innan Bryntesson, Lindeberg och Lindblom möttes här sommaren 1898. 1893 hade de svenska missionärerna August Andersson och Nils Hultberg byggt ett missionshus i trä och en skola med väggar och torv för Eskimo-barnen. 1897 kom missionären och läraren Peter Andersson och andra hade kommit tidigare. En av dem som kom hit hette Dexter. Han kom från östkusten och letade efter guld. Och så småningom så sökte han sig inåt landet och var med i ett stort silverprojekt. Det hittades nämligen ett berg med silver här. Och där projekterades silver i många år. Men det misslyckades skändligen. Det innebar nämligen nöd, död och elände för många människor. Så Dexter, han öppnade på den här platsen en handelsbod och det är den byggnaden som är bakom mig här. I ena delen så bodde han, i andra delen så hade han varuhus eller försäljning. Och på andra våningen så fanns det rum, så där kunde människor ta in och bo. Guldletare på väg västerut och norrut passerade Dexters handelsstation och missionshuset i Golovin. Amerikanen Blake ledde en grupp på fyra personer som fick tips av missionären Hultberg att leta efter guld vid Fish River. De hittade guld. Våren 1898 gjorde Blakes grupp och missionärerna Hultberg och Peter Andersson de första officiella inmutningarna vid Council City. Och det här lockade fler lycksökare. Missionshuset i Golovin blev bas för många guldletare. I juli kom Bryntesson hit och i slutet på juli så kom också Lindblom hit tack vare transporten av eskimoerna. Det var ganska vanligt att eskimoer hjälpte guldsökare längs kusten, transporterade dem. Det var många som transporterades härifrån och ner till St. Michael också i kajaker. Och den 31 juli då lämnade några herrar den här handelsplatsen som alltså hade kallats för Dexter Trading Post. Och som också döptes till Golovin och det är namn som gäller idag. Den 31 juli då lämnade Nils Hultberg, det var Blake, det var Bryntesson, det var John Hagelin och ytterligare två man den här platsen. Och med hjälp av båt tog de sig västerut. De skulle upp till Sinok River för att leta guld. Och det var en resa som innebar mängder av besvärligheter. Ishavsstorm kastade upp deras båt på den här stranden, långt innan de var framme vid sitt mål. Denna bedrövelsens strand skulle nästa år visa sig innehålla guld för miljoner dollar. De förlorade sin utrustning och det mesta av maten. En sliten grupp tvingades övernatta på tundran alldeles nära en flodmynning. Nästa dag såg de sig omkring och gick med sina vaskpannor längs den meandrande floden. Ingen sa sig ha hittat något, men det var här de tursamma svenskarna några veckor senare skulle göra sina fyndigheter. Gruppen fortsatte istället norrut till det planerade målet, den väldiga Sinok River.
Där fick de mat och kläder av andra som letade guld. Men där blev också Hultberg och Blake ovänner. En svårt sjuk Hultberg återvände till Golovin och fortsatte sedan söderut för att kurera sig och reste hem till Sverige en tid. Men missionären Hultberg skulle komma tillbaka till ödemarken, driven av guldbegär. Den korta sommaren var över. I det mäktiga, ogästvänliga tundralandskapet med de breda floderna låg skatter och väntade. Ute i ödemarken och på missionsstationer och handelsposter mötte särlingar, udda människor som var beredda att offra nästan allt för att hitta guld. Bryntesson och Lindblom, de arbetade åt missionären Nils Hultberg och hans guldprojektering. Och de hjälpte även till att bygga ett nytt hus åt missionen här i Golovin. Så kom Jafet Lindeberg också hit. Och här möttes de nu, de tre. Den före detta renskötaren Jafet Lindeberg, skräddaren Erik Lindblom och John Bryntesson som faktiskt hade lite erfarenhet av gruvbrytning från norra USA. Och de beslöt sig för att söka guld tillsammans. Den 11 september då lämnade de tre herrarna Golovin. De gav sig ut på havet här som var ganska hårt. Brottsjöarna söker sig in över det långgrunda vattnet och de tog sig ut och sökte sig västerut längs kusten. De första 10-15 kilometerna är det höga klippor som reser sig ur havet med små, små vikar med sandstränder. Och efter de första 15 kilometerna så blir landskapet alldeles flackt. Långa, grunda stränder och på dem låg i landflutna timmerstockar, sannolikt från Sibirien. Och stränderna övergår sen i det långa, vackra, underbart fina tundralandskapet och sen så tar bergen vid längre in. De fortsatte västerut på det som skulle bli deras riktigt lyckosamma resa. Bergen föder bäckar och floder som långsamt slingrar sig fram, eroderar i sidled, ändrar bana och glittrar i det flacka landskapet. De tre gick i land där John Bryntesson för en kort tid sedan kastas upp av stormen. Här, i den trädlösa ödemarken med de månhöljda bergen skulle de söka sin lycka, i ett pinat landskap med isande vindar, som var isolerat 8 månader om året. Ja, det var alltså tre riktiga gröngölingar som sökte sig upp efter Snake River, som de kallade floden. Och sen som sökte sig ut till de här olika biflödena som finns kring Snake River. De slog läger vid något som de kallade för Glacier Creek. Och sen så sökte de sig upp här, längs den här ån, Anvil Creek. Och upp mot berget där borta, dalgången där. Och där uppe hittade de tre gröngölingarna guld. Massor av guld. Och de bestämde sig för att här gör vi en inmutning och vi kallar den för Discovery Claim. Upptäckarinmutningen. Och sen så vaskade de guld så att de fick guld i en ammunitionshylsa. Och det tog de med sig när de nu lämnade det här området. De markerade att det här var deras inmutning. I hoppet om att det skulle vara riktigt gjort. Det visade sig att så var det inte. Men det redde ut sig så småningom. De fortsatte ner längs Anvil Creek, ner till Snake River, ut till havet igen och återvände till Golovin. Tre lyckliga gröngölingar som visste att nu
hade de blivit rika. I Golovin berättade de om sina fynd. De hade tur. De träffade riktiga experter som en månad senare åkte med dem till Snake River och Anvil Creek för att lagligt registrera inmutningarna. Klippan ser ut som ett städ, tyckte svenskarna när de var här första gången. Och den döptes till Anvil Rock. Och Anvil Rock var riktmärket när de återvände här i mitten av oktober. När det var rått, grått och kyligt. Och det var i sista minuten de kom hit. För om några veckor skulle isarna lägga sig i Beringshavet. Och sen så skulle inte det öppnas förrän i maj-juni. De kom hit, Jafet Lindeberg, John Bryntesson, Erik Lindblom tillsammans med Dr. Kittelsen av norskt ursprung, en renskötare som heter John Tornansens och dessutom amerikanen Gary Price. Och det var Price som skulle hjälpa dem att göra det hela riktigt, att det skulle bli riktiga inmutningar. Han visste hur det skulle gå till. De hade ett möte där de registrerade sina inmutningar på 2x400 meter. Och dessutom så gick det till så här att de gjorde inmutningar för sig själva och dessutom så fick de göra till vänner och bekanta upp till 10 personer. Det passade de på att göra hela sällskapet och dessutom så grävde de fram guld. Det var det första guldet från det här området. Det var första steget på vägen mot en ekonomisk framgång för alla de som kom hit i oktober. Den 15 oktober 1898 är ett historiskt datum. Då skrevs de första sidorna i just den här boken. Idag finns den i stadsarkivet i Nome. Där satt de 6 i ett tält vid mynningen av Snake River och fyllde sidorna med text om sina beslut och inmutningar. De bildade Cape Nome Mining District med Kettelsen som ordförande och Price som sekreterare. På mötet i tältet beslöt de om inmutningarnas storlek och den tredje paragrafen var viktig. Den gav dem rätten att göra inmutningar åt andra med hjälp av fullmakt. De beslöt också att alla nya inmutningar skulle registreras inom 40 dagar efter det att de hade markerats. De 6 männen hade bråttom. Vintern var på väg och de fick nu göra om alla de gamla inmutningarna med rätta mått och korrekta markeringar ute i terrängen. De gjorde också inmutningar för handlaren Dexter, för missionärerna Peter Andersson, Axel Karlsson, Nils Hultberg och många andra. Och de gjorde inmutningar vid Glacier Creek och vid Lindblom Creek och förstås Anvil Creek. De maskade fram guld för $1,800, sen tvingade kylan och brist på proviant om 6 att sluta. Drivisen stoppade deras utresa. De lämnade båten i Snake River och gick över tundran mot Golovin. De möttes så småningom av Peter Andersson som kom med renar och släde. Den 15 november var de tillbaka i Golovin och ryktet spred snabbt söderut. En ny stor guldrush i Amerikas historia inledde. Vad var deras tankar när de undertecknade inmutningsdokumentet? Dr. Kittelsen och Price, John Bryntesson, Jafet Lindeberg, renskötaren Tornensis, det var hans rätta namn, och Erik Lindblom. Utan experterna hade det inte gått. Utan Dr. Kittelsen hade det inte gått. Och utan amerikanen Price, som var en rutinerad prospekterare, hade det heller inte gått. Nu kunde den lille skräddaren och gamängen, Erik Lindblom från Härjedalen, och den lugne och religiöse och storvuxne John Bryntesson, och norrmannen, den affärsinriktade Jafet Lindeberg, börja planera för framtiden. Medan John Bryntesson besökte vänner på missionsstationerna i södra Alaska gick den företagsamme Jafet till verket. Han reste också söderut och hyrde drygt 30 man som fraktades med renar och hundar till Nome. I polarvintern i december började de bygga stugor och utrustning. Stockar på stranden togs tillvara och sågades. Lindbergs styrkor förberedde vårens och sommarens arbete när solen skulle smälta bort snön och tina de översta lagren i den frusna marken. Klondike nåddes av ryktena om fyndigheterna i Nome
och några som inte lyckats i det området följde med de sista båtarna för säsongen. De reste med hoppet om att snabbt nå Nome och få en ny chans att hitta guld. Andra som hade pengar köpte hundar och slädar, reste i december och januari 1899 över den frusna tundran till Nome där udda individer började samlas. Men många stannade också i Klondike, främst de som redan hade inmutningar. I hamnarna på västkusten samlades nya skaror som ville ta sig norrut med båt. I Seattle och San Francisco var det köer till de båtar som planerade att gå till Nome, men de fick alla vänta. Isen i Beringshav gick inte upp förrän i juni 1899, men då strömmade det in lycksökare. Den långgrunda havsbotten utanför Nome var besvärlig. Båtarna fick ligga långt ute på redden och människor och utrustning fraktades i småbåtar, på flottar och på färjor. Stormvindarna kom snabbt och slängde färjor och båtar upp på land. Många båtar högs upp, inte till ved men till byggnadsmaterial. Bryntesson och Lindeberg och Lindblom fick snabbt ordning på arbetena på sina fyndigheter. Bryntesson hyrde in framförallt svenskar och så småningom kom många dalslänningar att arbeta för honom. En tältstad växte upp vid stranden. Affärsmän följde efter med båtar fyllda av material till barer, affärer och saloner. Ute vid inmutningarna fanns också tält. Dels för att marken måste bevakas, dels för att många efter dagens hårda arbete bara ville nå en sovplats så fort som möjligt. Anvil Rock var utgångspunkten för de tre tursamma svenskarna. Deras anställda grävde sig ner i den permafrosthårda marken. Gropar och gångar förstorades. Grushögar växte. Och med smältvatten och vårflod kunde det nästan lika hårda vaskningsarbetet börja. De tre tursamma svenskarna blev företagsledare med flera hundra anställda. Jafet Lindeberg till vänster, den långa John Bryntesson och den lille Erik Lindblom i cowboyhatten. John Bryntesson besöker banken med guld i påsen och poserar för fotografen. Och så den klassiska uppställningen på banken med staplar av guldtackor. Jafet Lindeberg var inte sämre han, utan den fattige utvandraren iklädde sig snabbt rollen som en nyrik guldgrävare och visade upp en del av det guld de tre utvunnit. Här på stranden i Nome växte en tältstad upp. Här bodde guldsökare som inte hade lyckats. Här bodde de som kom från Dawson City och från Sinnoh River och som hade misslyckats tidigare och som nu kom för sent för att vara med om inmutningar i det här området. De försökte få jobb hos de som redan hade inmutningar. Alla fick det inte. Det var misslyckade och bedrövade personer som bodde i tältstaden längs den här stranden. Men så en dag så hände det otroliga. En guldgrävare som hette John Hummel, det sägs att det var han i alla fall. Han var för sjuk för att söka sig upp i dalgångarna efter guld. Han tog fram sin vaskpanna och började undersöka sanden på stranden. Och det otroliga inträffade. Han hittade guld här på stranden. Ryktet spred sig snabbt om guldfyndigheterna. Och helt plötsligt så sökte alla tänkbara människor guld på stranden här. Och de gjorde sig mellan 20 och 100 dollar per dag. Många återvände sen lyckliga. De fick pengar till resa hem och de fick pengar med sig. Men alla var inte nöjda över det här. Det fanns ett företag som heter Nome Mining and Development Company. Och Jafet Lindeberg var en av delägarna. De ansåg att deras inmutningar täckte även stranden. Så de försökte få bort alla som grävde guld här på stranden.
Det gick inte till en början. De satte upp ett meddelande. Så de gick till polisen och krävde att polisen skulle köra bort folk och arrestera dem. Och i augusti så arresterades 286 personer. Varpå polisen insåg att de hade varken lokaler till att härbärgera de här eller möjligheter att föda de som hade arresterats. Så de släpptes fria och återvände till stranden och letade guld. Ryktena om strandfyndigheterna spreds med båtar söderut. Och det orsakade en guldrush till ifrån Kalifornien året därpå. Då kom tiotusentals människor hit med båtar för att leta efter guld längs de här gyllene stränderna. Och på en sträcka av 3 mil så togs det fram ungefär $1 miljon i guld utav lyckliga guldgrävare på stranden i norr. Äventyrarna som kom till Nome bodde i tält. De företagsamma byggde torvhyddor och sågade drivved för att bygga hus innan båtar kom med virke till hus, barer, restauranger, affärer, hotell, kontor för mäklare, läkare och advokater. Och guldgrävarna sökte sig ut till landskapet. I floderna och åarna byggde stora mudderverk som grävde sig genom flodbäddarna och skakade fram guld ur sanden. Långt från Nome ligger övergivna mudderverk och övergivna guldgrävarläger. Drömmen om att hitta guld var stor hos många. Och när rapporterna kom från Nome om att det hade hittats guld på stranden, då ökade trycket, tändes förväntningarna hos många människor som inte hade lyckats. Ifrån Dawson City for ungefär 1,500 människor med de sista båtarna på hösten i oktober nedför Yukonfloden för att ta sig till Nome. Och på vintern, december, januari, februari, mars, så var det mellan 1 000 och 2 000 människor som lämnade Dawson City för att också ta sig hit. Och de färdades över den snötäckta tundran i isande kyla och dåligt utrustade. Många av dem hade slädar och hundar och gjorde relativt god fart. Men många fick kämpa otroligt för att komma hit. Och sen så fanns det några vildhjärnor till. 4-5 personer sägs det har tagit sig hit per, hör nu, cykel. En av dem var bevisligen Edvard Jossen som i mitten av februari köpte en cykel för $150, en ofantlig summa. Och sen så tränade han i 8 dagar på att cykla på skaren och i spåren efter slädarna. Och hans bror och några kompisar försökte hindra honom, de försökte till och med bura in honom för att han inte skulle ge sig ut på det här vanskliga äventyret. Men han gav sig iväg. Och han gjorde ungefär 5 mil om dagen.
och han hade mellan 160 och 180 mil att köra. Han körde omkull många gånger, skadade sig, körde sönder cykelstyret. Han körde också om en del slädpartier. Han gjorde bättre fart än dem ibland. Och dessutom, berättar han, så körde han om en norrman som tog sig fram på skaren på skridsko. Och Edvard Jussen, han kom fram i slutet av mars, den 29 mars, hit till Nome. Han var nästan snöblind. Det hade tagit honom 5 veckor när han var framme. Och det blev en stor nyhet här i Nome när Edvard Jussen kom. För Nome var ju avstängt från november till maj-juni när isen låg och inga kunde ta sig hit med båt. Edvard Jussen hade tidningar med sig och som var relativt färska. Och de gick sen ur hand i hand här i Nome. Och det bjöds på fest när den nästan snöblinde Edvard hade nått sitt mål att komma till Nome. Nästa problem var att hitta guld. En slarvig anteckning på en engelsk karta i mitten av 1800-talet med ett frågetecken och orden no name uttyddes till C. Nome, det vill säga Cape Nome. Och så fick platsen namnet Nome. Nome Daily News berättar om livet i guldgrävarstaden och om dess baksidor. Om guldgrävare på väg till nya fyndigheter, om rövar och överfall. Och om mäklar och uthyrning av inmutningar. Om vattenfirman som sålde färskvatten till Nomeborna. Jo då, den företagsamma Jafet Lindeberg var delägare. Och en annons för fotografen Erik Hägg som har tagit alla svartvita bilder i det här programmet. En äventyrare som är värd ett alldeles eget program. Och det ska han få också. Fotografen från Bollnäs i Sverige. Barerna och salonerna var många. Sudden Saloon ägdes av Tex Rickard som arrangerade boxningsmatcher i Nome och som senare byggde arenan Madison Square Garden i New York. Se upp nu. Dexter Saloon delägdes av den beryktade revolvermannen White Earp. Och till nöjeslivet hörde också de lättklädda damerna. En svenska var framgångsrik bordellmamma. Idag bor 3000 människor i Nome. Arbetslösheten är hög. Alkoholismen är utbredd. Den laglösa staden Nome fick ganska snabbt hjälp av polis och militär. Och 1901 fick den stadsrättigheter, samma år som de tre svenskarna startade Pioneer Mining Company. Det här är ett av minnena från nybyggartiden och svenskarna.
De byggde nämligen ett bankvalv i betong och med järndörrar. Bolaget utvann ungefär $1 miljon varje år i de drygt 20 år de tre ägde Pioneer Mining Company. Det var oerhörda summor. Någon fick också en järnväg som fraktade arbetare och personal från stan ut till gruvfälten några kilometer bort. Men för övrigt är Nome än idag en isolerad stad. Den som vill hit måste flyga, för stan har inga landförbindelser med södra Alaska. Järnvägen var alltså nödvändig för personal och materialtransport. Och dessutom var den en del av helgnöjet. De tre svenskarnas framgångar sågs med avundsjuka ögon av vissa. Redan första sommaren försökte flera amerikaner ta över svenskarnas inmutningar, men stoppades av domstol. Vid ett guldgrävarmöte försökte mobben rösta igenom att alla invandrares inmutningar skulle kunna tas över, men militären grep in och skingrade mötet. En korrupt domare, en brottslig politiker, beslagtog sommaren år 1900 skandinavers och andras inmutningar och guld. En domstol i San Francisco underkände deras metoder. I september satte de tre svenskarna in beväpnade män som jagade bort brottslingarnas hejdukar. En månad senare kom polis från Kalifornien och grep domaren och politikern. Hälften av årets guldinkomster för de tre svenskarna gick till advokatarvoden. Och medan de anställda skötte guldbrytningen flyttade de tre svenskarna till Kalifornien och började investera miljoninkomsterna. John Bryntesson gifte sig år 1900 med Emma Forsberg och fick med tiden en stor familj. Han köpte egendomar söder om San Francisco. Han hade stora fruktodlingar och även lantbruk med över 100 hästar. I Sverige trodde en del inte på torparsonens berättelser, så hästarna fotograferades och korten fick tvivlarna att ge med sig. –1906 hände något som ändrade Bryntessons liv och planer. San Francisco förstördes av en våldsam jordbävning och John beslöt sig för att flytta hem till Sverige med familjen. Men han behöll inmutningar i Alaska och rancher i Kalifornien. Bryntesson skänkte stora pengar till missionsverksamheten och byggde ett nytt sjömanshem i San Francisco. Han fick också vittna i den stora striden inom det amerikanska missionsförbundet. För de före detta missionärerna slogs om inmutningar och guld. Nils Hultberg hävdade nämligen, med instämmande av sin fru, att den inmutning som Peter Andersson fått egentligen borde tillhöra missionsförbundet. Därmed inledde Hultberg en process som gick från domstol till domstol i 20 år och som splittrade det amerikanska missionsförbundet. När den slutliga domen kom var Peter Andersson död, men hans änka fick notera en seger och en bitter Nils Hultberg förlorade. Längtan efter guld drog till sig alla sorters människor till Nome. Människorna trotsade det nästan omänskliga klimatet och byggde på bara några år upp en fungerande stad. Nome hade en brandkår och man kan tycka att dess utrustning var primitiv, men den hade varje år stöd. En påtvingad så kallad frivillig skatt som betalades av Nomes prostituerade.
Fjärde julifirandet var den stora helgen med paraderande borgmästare, orkestrar, brandkår och skolbarn. Staden Nome fungerade. Invånarna gjorde vad de kunde för att hitta på underhållning och muntrationer under de 8 månader som stan var avstängd från resten av omvärlden. Nå, inte helt. Posten fungerade ju tack vare slädhundspostiljonerna som körde över tundran. Erik Lindblom lämnade också Nome, men behöll sin andel i Pioneer Mining Company och sina privata inmutningar. Han gifte om sig med svenskan Hanna Sparman och de bosatte sig i Oakland. Erik reste flera gånger till Sverige och besökte Härjedalen en gång och gav bort en silverservis, visserligen med givarens namn på, men ändå. Det är en gåva till min mormor för att hon skötte om Lindbloms mamma. Var då? Nere på Näset, vi kallar. Storgård där ute. Som din mormor hade alltså. Som din mormor hade, ja. Erik Lindblom, han var hemma i Sverige flera gånger. 1913 var han hemma till exempel, och då bodde han på Grand Hotel. Och han bjöd vänner och bekanta på storstilade middagar på både Grand och på Berns. En av dem som var med var Ingebrigt Bergman, riksdagsman, och han har berättat om de här festliga tillställningarna. Jag vet inte om Erik Lindblom blev imponerad av Grand. I alla fall så blev han intresserad av hotell och hotellbyggen. Året därpå, 1914, då köpte han in sig i ett hotellbygge. Tre herrar i San Francisco hade 1906 startat ett hotell, ett jättehotell. Men pengarna tog slut för dem och hotellbygget stod stilla. 1910 hade de skrapat ihop mer pengar och startade, men det blev stopp igen. De här tre delägarna var lite trötta på det hela. Frank Haven var väl den som kanske var mest intresserad. Så de här tre herrarna, de spelade om sina andelar. Inte poker, men väl schack. Och Frank Haven, han vann den lilla schackturneringen och tog över hela hotellbygget. Det blev Frank Haven och Erik Lindblom och hans pengar som såg till att hotellbygget startade 1914 och det blev invigt 1915, lagom till en jätteutställning i San Francisco. Det passade ju bra. Men sen gick det dåligt för det här magnifika hotellet. Och det berodde på en lokal förordning. Universitetet, University of California, ligger en bit bort här. Och lagen sa att om etablissemang låg 1,6 kilometer eller närmare universitetet, då fick de inte servera sprit och alkohol med tanke på studenterna. Och det innebar att det här hotellet inte fick servera sprit. Det blev så att det blev ett lägenhetshotell för gamla människor. Män och kvinnor bodde här och de bodde året om och inte så mycket hände. Tills en dag en ung studentska tyckte att den här sträckan den borde kollas. Så hon och några kamrater mätte upp ifrån universitetets gräns fram till trappan vid ingången på hotellet. Det var, mina damer och herrar, inte 1609 meter, utan det var 1609 meter och några decimeter. Och det innebar att här fick serveras sprit i fortsättningen. Hotellet byggde raskt en bar, Terrace Bar, som invigdes 1937. Tilläggas kan att Erik Lindblom ägde hela hotellet från 1918, fattigpojken från Härjedalen. Och han bodde här till sin död. Hotellet ligger alltså i Oakland, grannstad till San Francisco där Jafet Lindeberg slog sig ned så småningom. Han var den som drev deras gemensamma företag i Nome och Pioneer Mining Company såldes först i början av 20-talet. Då hade bolaget utvunnit guld för över 20 miljoner dollar. De tre ville inte själva lämna några siffror på allt de tog hem. Men 100 miljoner dollar nämns i flera källor. Det här imponerande huset är Norska klubben i San Francisco.
Och Jafet Lindeberg var president för norska klubben de första åren på den här adressen 1916 och 1917. Så i böcker om den tiden så står det bland annat att Jafet Lindeberg skänkte draperier och gardiner till det här huset. Och han skänkte också 3 stora tunnor med rött vin till klubben. Jafet förlorade stora pengar på bankaffärer, men han var också framgångsrik affärsman med många bollar i luften. Så gick det för ynglingen vars farföräldrar emigrerat från Pajala till koppargruvor i Nordnorge. Ynglingen som reste med som renskötare blev mångmiljonär och som, enligt vissa källor, där har besökt sina hemtrakter och hyrt både båt och roddare för att visa upp sig i kuststäderna och bjuda folket på dryck och exotiska frukter. John Bryntesson återvände till Sverige och Värmland. Han köpte Svaneholms herrgård och Svaneholms bruk och blev en ekonomiskt sinnad brukspatron. Bara några mil från torpet i Dalsland, där han hade vuxit upp. Han köpte sågverket i Sillingsfors och stoltheten, Svaneholms bruk. Guldkungen i Svanskog. Och han skänkte en ny missionskyrka till församlingen och byggde det som kom att kallas Vinterpalatset i Stockholm. John Bryntesson och hans Emma ligger begravda i Svanskog. Och vid konfirmationskyrkan i Ärtemark finns sedan några år tillbaka en minnessten över torpparsonen som vandrade iväg till Christiania, som träffade 2 andra svenskar av en slump i Golovin och som blev mångmiljonär och brukspatron. Och än idag pratar Alaskaborna om Three Lucky Swedes.